Ja, då var det dags igen. Havsöringspremiär. So you see what I've been telling you. It's nothing like it seems. It's what I've been telling you. Oh, you'd learn what I mean if you came. But the risk are you willing to take? Första för säsongen. Det tog det 20 minuter kanske. Bra ställe. Bra fluga. En fantastisk dag. Det här kommer bli en fin dag det här. Ni som har sett tidigare filmer har ju sett mig fiska med en mask. Som är väldigt fluorescerande rosa. Och det var den som funkade igen. Kan bero på att jag typ bara fiskar med den flugan. Jättetråkigt, men den funkar. Ja, antingen byter vi plats och kommer tillbaka hit sen. Jag röstar nog nästan för det. Det var för lugnt alltså. Det är för dåligt resultat. Så jag tycker vi går tillbaka till bilen. Ta en kaffe. Sen åker vi till nästa vik. Och sen kanske vi kommer tillbaka. Försöka hitta fisken. Röra på oss. Darling, I know it's hard to let go. Soon I will hold you again. Longer days when I'm away, but we'll both pretend to be bold. Om vi åker längs med den här så kommer vi komma fram. Vi kommer åka längs med havet. Så kommer du. Det är grunda fina vika lite varstans. Yeah.
waves.